11.50, figuren visar grafen till f av x är lika med 6x minus x upphöjt till 2. Den andra gradsfunktionen ser ut så här, som jag har sagt förut. Om det ser ut så här eller så där, är det andra gradsfunktion. Och som ni ser nu, det ser ut så där. Okej, vi skulle ta längden ju. Den här punkten. Den där, y är lika med 0 där. Det vet ni redan. Den befinner sig i x-axeln. Men den där punkten, y vet vi inte än. Men vi vet vad det är x. X är 1. Så tar vi av för kärnan då. Oj, ni ser inte den. Så tar jag en annan penna. Som ni kommer att se. Då tar vi f av 1 är lika med 6 multiplicerar med 1. Så tar vi med 1 upphöjt till 2. Så har vi 6 minus 1. Så har vi 5. Så längden av b är 5 minus 0. Alltså från den punkten till den där punkten är 5 minus 0. Och det är 5 längdenheter då. B, vi gör exakt samma först. Y på den här punkten är 0. Men där vet vi inte. Så vi sätter in först f av 4. X är 4. Så har vi 6 multiplicerar med 4. Så det här har vi med 4 upphöjt till 2. Så har vi 24. Subtraherar vi med 16. Så får vi 24 minus 16. 8. Längden heter. Nej, 8 bara. Då har vi CD. Är lika med. 8 minus 0. Är lika med 8. Längden heter. Ska vi titta på C. Så är lite svårare. Därför den punkten till den, hoppas ni ser vad jag säger, är 4 minus 1, alltså 3. Där. Men till den här punkten upp dit från 5 till 8, det är 3. Som ni ser där nu. Och om jag sätter in en längd mellan detta, som ni ser där nu, då har jag en rättvinklig triangel. Så kan jag använda Pythagoras sats. Så Pythagoras sats säger så här. AC är lika med. Nej, AC i kvadrat då. Är lika med. 3 i kvadrat. Och där har vi med 3 i kvadrat. Katetern alltså. Så har vi 9 plus 9. AC i kvadrat. Sen tar vi roten ur av båda. Så har vi. Vi pratar om längden. Så tar vi bara positiv delen av den. Så AC har vi roten ur 14. Längd enheter.